älskar dig status. Ja. Men nu är det liksom, det är följt av oss från början då. Mm. Det ska ju, du ska ju dit, du ska inte hit. Nej, ja. Nej, det vet jag. Okej, okay. Ja, ta det lite lugnt kanske. Ja, ja. Mm. Ready, go! Okej. Okay. En gång till. Ja, vi kör en gång till då. Okej. Okay. Ready, go! Ja. Ja. Nej, jag har nog inte så mycket mer att komma med här, tror jag. Vill du prova? Ja. Väldigt kör du? Ja, ta det lugnt. Ja, rak, handled. Så ja. Ready, go! Oh. Ja, vad fan? Shit, bara lekt. Ja, du är stark.